Då hälsar vi välkommen till Dalen TV där vi ska titta på Grupp D i herrar division 2 division 3-klassen av Umeå Scandic Cup. Och det är en grupp som innehåller 3 Umeå-lag. Det är Umeå City IBF, det är Röbäcks IF, det är Obbola IK och det är FTC Nordic från Sundsvall. Vad säger du om gruppen? Om vi börjar med Nordic, något lag som du har koll på? Ja, jag var faktiskt med och spela med Nordic när de startade upp första säsongen och spelade i division 4 Västernorrland för många år sedan. Det var säsongen 97-98 tror jag. Det var ett lag som klättrade ganska... Det var ett kompisgäng som började lira i lägsta serien och sen har de ju klättrat upp och hon har ju varit uppe i division 1 också. Så att, men de har bröderna Ramqvist och lira där och många duktiga spelare som har varit i Nordic. Finns någon av bröderna Ramqvist kvar i Nordic? Ja, jag har inte full koll nu men nu är det säkert någon eller några av dem som kommer att spela kommande säsong. Obbola IK? Ett lag som var lite upp och ner i fjol i division 2. När de spelar på topp så kan de absolut slå de flesta lagen i division 2. Det fick vi befara med IBF Dalen senast som förlorade borta mot Obbola. Petter Eriksson som har spelat i Vildmännen och öst in poäng till exempel. TGC han var i också. Då bröderna Skedebrandt, Emil Skevström. Ja, får de ihop det så kan de absolut överraska. Tittar vi tredje laget, Röbäcks IF. Spelade division 3 södra, kom 2 efter Ersboda gångna säsongen. Har ju några vassa killar de också så det är väl ett sånt där lag som jag tror de kommer att kriga där och försöka gå vidare. Visst är det lite TBS-spelare som har gått till Röbäck här för mig? Ja, Boström bland annat och det är väl någon fler också. Tittar vi fjärde laget, Umeå City IBF. Ja. Svårt att säga om dem, det beror ju på hur de kommer ha det med spelarna där beroende på vilka som flyttas upp i sitt IBK i division 1 och vilka som blir kvar i 2an. Och, lite svårt att säga vad det blir för nivå på dem. Tittar vi den här gruppen, har du något lag som sticker ut extra? Jag tror ju Nordic kommer att gå vidare. Jag skulle sätta dem som favoriter. Sen tycker jag det känns som kanske City om de beroende på hur många spelare som flyttas upp. Men det kommer att bli kamp där om andra platser. Det är en väldigt öppen gruppen. Ja, absolut. Det blir kul att se. Ja, och så sagt, du kan följa resultat och spelschema och nyheter på scandicup.com där du också kan på väldigt enkelt sätt i din mobil välja att följa just ditt lag för att få in nyheter i mobilen där du även kan lägga upp nyheter väldigt enkelt själv också kring laget, vilket är nytt för i år. Bra, då tackar vi för oss.